Då rullar vi introt. Ja, tryck på knappen här uppe. Ah, här jag ska visa dig. Du trycker här uppe. Ja, sure, jaha. Så ska jag ta av dörrsidan här och se om jag kan motionera låset från insidan och få det att fungera. För jag vill att det ska fungera innan jag sätter dit den nya rutan och rutlistan här. Så jag ska börja med att ta bort dörrsidan. Men först ska jag visa er ett par andra detaljer som jag har fixat på den här bilen. Och det är bland annat hög bakdörr. Den går att öppna nu. Och likadant här på vänster bakdörr. Den går också att öppna. Så de satt rejält fast, men det var faktiskt inte så svårlöst om man var två och med lite smörja. Så om det är någon som vill ha förklarat hur jag lyckades få upp de här dörrarna som satt berghårt fast. Man kunde bra dra i handtaget till hit. Så var det helt låst. Men om någon undrar så är det bara fråga. Och sen så var även bagageluckan att öppna och stänga. Och få den att låsa igen. Så att den fastnar där. Nu ska jag sätta igång och ta bort dörrsidan här. Om ni hör lite oljud i bakgrunden så är det mina grannar som spelar lite fotboll med en plastboll där inne. Så det är ett barn och en vuxen som låter lite där inifrån. Inga motorljud i bakgrunden idag. Men det får väl gå ändå. Börjar med att ta bort fönsterveven här. Och den sitter inte så hårt för den låg på golvet här när jag fick bilen. Då har vi och lägger delarna här säkert in i bilen. Så de inte kommer bort. Och så tar jag en rätt så stor skruvmejsel här och vrider 90 grader på de här klipsskruvar eller vad man ska kalla det för. Där, vi har tre stycken. Det sitter en här framme också. Jag känner den där. Jag kan inte riktigt se den. Se. Där vid. Man måste inte alltid kunna se vad det är man skruvar på, utan man lär sig känna sig fram. Det har man mycket igen på att kunna klara. För annars är man, har man en stor nackdel som, ja, jag ska inte säga bilmekaniker, för jag är inte bilmekaniker, men jag skulle kunna blivit. Jag vet inte om jag ska, det är nog lite sent. Oops. Ja, jag hade aldrig fått bli bilmekaniker som jag misshandlar grejerna. Så där kom det klipsskruvar, ni vet hur de ser ut, så här. Lyfter vi ut dem först. Försiktigt igenom här. Man ska alltid vara försiktig, men det kan ju gå åt skogen ändå. Och sen när man tålamodet tar slut, då är man inte så försiktig längre. Jag ser här nu att jag kommer
behöva lossa lite på dem ytterna. Det här är ju jättekänsliga grejer nu. Det är så sprött allting så att jag ska gå och hämta en bits så att jag kan lossa de skruvarna lite grann. Och jag ska ändå ha väckt dem helt sen när jag fått loss kartfacket. Så jag ska gå in och hämta dem för de tog inte jag ut. Ja, har vi den. Biltema. Jag hade lite otur när jag köpte denna. En av de ingående delarna i den här satsen, den fungerade två tag, sen så slutade den fungera. Och sen så försökte jag få ut det på garantin, men nej, det gick inte. Nej, det är Biltema likt. Gillar inte dem. Även om de har, ja, de har några grejer i sitt sortiment som är okej, men det vore ju trevligt om de stod för att den här går sönder när man har tagit två tag med den och så låser den sig i fast läge. Så tur var så hade jag köpt en sån här innan, så jag har en komplett sats i alla fall. Jag fick den. Biltema. Jag får nog visa lite mer goodwill, tror jag. Framförallt så skulle de ju satsat lite på att ha lite bättre standard, även om jag tycker att de flesta verktygen har väl blivit mycket bättre än vad de har varit en gång i tiden. Det finns ju det som är, det är ju skrot från när man köper det. Och har man med lite otur då som man kan ha ibland så så blir det ju som det blir. Men. Jag ser att det blir väldigt svårt att komma åt med den. Lösa på ett annat sätt. Så då tar vi ett annat knep. Jag kan använda mig av bitsen. För det är den enda som får plats här. Det här är faktiskt rätt kvackad konstruktion här, får jag säga. Men konstruktörer, de jobbar ju aldrig som mekaniker sen, så de skiter ju i det. Och varför ska man skruva loss kartfacket? Ja, varför? Då ska jag hämta en liten skiftnyckel. Jag har en jätteliten skiftnyckel. Vi ska få se. Den är i riktigt miniformat. En 4-tums liten backo. Den kan man komma åt med. Då har vi satt bitsen i den. Försöker klämma till då. Får man lite chans till att kunna ta bort detta. Ja, får ta den i nästa fatt här så att det går att vrida också. Därvid kanske. Det här var ju knepigt. Det kommer att bli ännu knepigare där borta om jag behöver lossa på den också. Här snurrade vi. Ett sjättedels var. Kommer snart nästa sjättedels varv. Om en timme eller så. Ja, och nu har det gått en timme så då tar vi ett tag till. Nej, jag bara skojar. Det går ju så smidigt detta. Man får inte ha bråttom. Ska man ha bråttom för? Det är helt onödigt. Kanske kan jag lägga 3-4 timmar om dagen på att ägna sin tid åt Facebook, som är helt meningslöst. Då kan man ju lika gärna göra det. Mycket roligare. Lite spelrum här. Det ska räcka. Nej, jag tror inte det räcker. Jag tror jag får skruva den hela vägen ut faktiskt. Det är bra sång. Jag har ju sett det
beskrivningar på internet. Det är svenskar som har visat att det här funkar. Funkar ju inte alls. Det är som vanligt. De klipper bort allt det här. Det är vad de gör. De ska få bra videos. Det ska se så lätt ut som möjligt. Varför fejka det? För att de inte ska ställa sig dålig dag. Varför hade du så stora problem att få bort dörrsidan? Och du hade det sannoliken lätt. Du slet sönder den i småstycken. Så att ja, du fick väck den. Men nu ska vi sätta dit den nu. Nej, det kom aldrig med på videon. Nej, nu ska vi inte kasta skit på andra YouTubers. Det får andra hålla på med. Tar man bara bitsen här nu. Nu börjar den ju. Börjar den gå trögt där. Men det här är faktiskt inte bara att lyfta upp här. För den tar emot där. Meningen är nog att man ska vinkla ut den här i underkanten. Det är det absolut. Så att det vill till att ta ut. Man behöver inte ta ut dem helt. Kanske, men ja. Nej, det var inte så lätt så som det kan beskrivas faktiskt. Jag ska faktiskt ta och klippa bort när jag tar bort den. För annars blir ju den här videon alldeles lång. Men jag kommer att tala om hur lång tid det där tog. En bit kommer inte ens in där. Så jag kan inte göra någonting när jag tappar ner bitsen där. Jag kan inte göra någonting åt den skruven alls. Så. Ja. Det är ju. Jäkligt irriterande. För jag skulle bara behöva lossa på den lite grann. Så att jag kan lyfta uppåt. För den hindrar ju. Det är nog meningen att man ska ha i sönder den här plasten tror jag. Jag tror det är så det går till många gånger. Men även om den är hel så går den ju sönder när man ska ha väckten där. Ja, det var precis att jag lyckades få bort det här helt. Det, när den vänstra var borttagen helt. Så fick jag på höger sida lyfta försiktigt uppåt. Men den satt väldigt hårt inklämd. Så risken fanns ju att plasten skulle kunna gå till sönder. Man har klarat sig. Men det här var riskfyllt för det gick inte att få in någon bits däremellan. Men denna. Sedan gick och få bort. Det var det som räddade. Annars hade den gått i sönder. Ja, ser ni hur dörrsidan ser ut. Det fastnar ju mycket skräp här nere. Nu ser den ju ganska lös i underkanten. Jag ska fortsätta min väg uppåt här. Jag sätter er på stativet igen. Då tar vi dörrhandtaget. En Philips 3. Modell 3 och där sitter ingen skruv men jag har hittat som ska dit från som jag hittade på skroten. Där sitter en skruv långt där inne. Den går inte att se i det här ljuset. Nej, den var inte så stor på den. Då förväxlar jag skruvarna mellan denna och på min Volkswagen Vento. Där är den rejäl Philips 3. Men den här är mindre. Den är betydligt mindre. Man hittar den där inne. Det är som att jag är helt blind alltså. Jag sitter ingen där framme. Jag satte dit den här bak. Där. Och lite olinjerat jämfört med halet. Han satt väldigt högt uppe. Så där fick jag tag på den. Då tänker ni, vad är det för jävla mekaniker? Jag kan ju ingenting. Nej, men fan har sagt att jag kan någonting. Det kan inte ens jag som gör detta. Jag är animerad. Jag har artificiell intelligens. Du har blivit lurad. Lägger vi den skruven här. Samlingen. Väldigt
Temas sats. Tillbaka med bitsen. Sådär. Ta den uppåt 90 grader. Och där så. När den är i rätt läge så kommer den ut jättelätt. Den ska man inte behöva hålla på och dra i. Tvärtom. Den sköter sig själv när den är i rätt position. Nu har vi ytterligare en detalj som inte behövdes tas bort på de gamla. Här har vi då den här i vägen eventuellt. Jag vet faktiskt inte riktigt den. Vi tar bort låsknappen. Och sen ska vi ha bort den här helt. Förmar den sitter lite i ovankant och underkant. Så den sitter. Ta grepp, för den sitter inte här. Den sitter där och där och där. Fyra positioner. Så får man röra på sig först. Så ålätten kommer då. Här ska man inte behöva ha några verktyg för att ta bort den. Det räcker med fingrarna. Helt och fin. Så, nu är dörrsidan redo att ta bort. Jag ska ju ha loss den. Jag ska ju ha loss den också. Annars får man inte bort dörrsidan. Det tror jag faktiskt att man behöver väckta. Trycker dit den igen. Den gick jag lätt av och på. Den här var lite rostig. Här skruven i själva skallen. Skruvskallen rostig. Då vet vi att den ska sitta bak den rostiga. Bakkanten där. Då ska vi se, jag ska känna här hur pass dörrsidan sitter. Den är ju helt lös här nere. Sitter inte med någonting. Sen är det ju de här små klipsen. Nu börjar jag nerifrån. Här har vi det första. Och då ska vi se. Jag ska hämta ett annat verktyg till det som är lite snällare mot plåten. De här klipsen var ingen större problem att lossa på. Men de som sitter här uppe vid. De är så, det är så mjukt i den här gamla materialet så att vi ska se om jag får loss det helt eller hur det går. Jag måste ha bort dörrsidan nu i alla fall. Nu ska vi se den här klipset sitter i den höjden. Någonstans där inne. Vi ska se hur långt in den sitter. Där. Det betyder att den sitter precis här vid. Där vi behöver ha. Och sen så att den kanten går åt andra hållet så det blir. Ja, det är lite knepigt faktiskt. Vi ska se om jag kan ta med denna istället. Om det gör saken bättre eller sämre. Det är ju gamla grejer så det är ju jätte. Där kom den i alla fall. Ja, det känns som att den höll också. Då är det bara den här främre kvar nu. Ska vi lokalisera den, var den sitter. Den sitter där på den höjden. Den sitter. Sitter den där inne. Sitter alltså där vid. Det är det där vi behöver ha kraft. Det blir svårare att komma åt detta för man kan ju inte liksom. Då skulle man behöva ha ett sånt där modernt verktyg som många har. Det man vill ha tyvärr inte jag. Jag har tagit mycket biltrafik här ute som jag har. Jag får dig med det. Nej, det tar vi i pappen istället. Vet du vad vi gör då?
Då formar vi den här gamla kniven. Och gör ett verktyg av den. Och se om den kan hjälpa till. Så. Vi ser om den klarar att hjälpa till eller om den böjs tillbaks istället. Ja, det är väl risken att den böjs tillbaks istället. Ja, det är en jäkla alltså. Nu ska vi lösa detta. Vi tar handen på insidan här då. Känner om vi kan få lite kraft här bakom. Och sen här uppe. Där ja! Absolut, det funkar det. Ska vi ha den uppåt lite. Så, där kommer ännu mer glas. Så tar vi den lite bakåt. Sådär. Sen sitter det sitter lite lim emellan så den sitter kvar. Där sitter originalen foam här. Den här dörrsidan har aldrig varit borttagen. Det är garanti på det. Sen sitter det plast här inne och inte papp som det var förr i tiden. Så, då är dörrsidan loss. Här ser ni hur den ser ut på insidan. Alla klipsen klarar sig. Det gick bra. Det gick jättebra. Och här har jag nu plast istället. Och det är bättre än den där pappen. Det känns som att det var ett mycket bättre materialval än vad de gjorde tidigare. Vi ser det sitter klips här uppe. Satt inte heller på 83. Så. Och här var ännu mer glas här inne. Så här blir mer att sanera. Jag vill dock inte ta bort det här. Det känns ju onödigt att ta bort det. Jag tog bara ett glas, men jag tar inte bara själva foten när den sitter här med den här flipsen. Så det är onödigt att riskera att förstöra. Så nu ska jag fortsätta här. Och så får man ju ta bara ett glas så man inte får det i sig. Jag har tagit bort den här plasten på insidan av dörren här. Så nu kan vi se om vi kan filma ner i dörren. Här ligger glas. Gott om glas. Så det måste jag ta bort. Annars blir det här en rosthärd. Den samlar på sig smuts. Nej, det här vill vi inte ha här såklart. Och här inne ska vi se om jag kan filma. Där nere i mitten har vi dörrlåsen. Jag ska ta smörja in där och se om jag kan få någon rörelse i den. För den är helt stum nu. Jag ska ta och filma det lite och se om jag kan få rörelse på det. Ja, jag har tagit loss låset helt från bilen. Och det är inte en chans att detta kan vara rätt nyckel. Så det får bli ett annat lås som passar ihop med nyckeln. Jag har inte denna då utan en annan. Så det här får vara demonterat så länge. För nu tänker jag sätta dit glasrutan i alla fall. Och så skiter jag och sätter i dörrsidan igen. Så. Men glaset ska jag sätta dit och listan. Ja, det här har ni väl sett förut.
framåt och filar fast längst ner. Det är ganska rent här nere, men det trillar ner nytt glas nu när jag tar bort listerna och själva det som är kvar av fönsterfästet. Så jag ska göra det, så kan ni få se hur mycket nytt som trillar ner som man också får ta. Det är jobb i många omgångar det här. Då är det ytterligare glasflisar här av allt, så det är dags att dammsuga upp allt detta igen. Hamnar inte så mycket i dörren, bara lite längst framme där. Ni ser. Och den här rutlisten byter jag för att den var skadad här uppe. Den hade lagt sig helt om den rutan har under perioder klämt det här. Filmar ju jättebra. Ja, ni ser hur det ser ut här i alla fall. Så jag passar på att byta rutlistan, så nu ska jag försöka montera den nya och få dit den nya rutan. De har kommit så här långt. Jag har med fönstervevens hjälp här vevat ner rutan till den är allra längst nere. Och sen så tar den ett litet snäpp upp, bara så att den inte är i ändläge på den här skenan. Utan att den har lite spelrum där. Jag ska ta och smörja in de här skenorna också med rubber grease. Så det glider lätt där. Så nu ska jag ta och byta den här. Man tar bort ett metallklipp som sitter här på baksidan och ett här. Och sen hela den här delen. Den är ju, finns ju på den nya rutan och den ser mycket bättre ut. Och det här ser ju okej ut på den delen som sitter i bilen. Så nu ska jag in och hämta rutan. Ska rengöra den lite grann och så ska jag montera den. Men först måste vi såklart ha dit listen också. Men det gör jag utanför kameran. Spåret listen ska in i. Och jag börjar med att montera den i denna änden. Så att detta hörnet hamnar rätt här. För det är det som är den kritiska punkten. Den måste ju hamna rätt. Sen är det lite mer förlåtande här i den här böjen och fram här. Så nu ska vi få se hur det ser ut när jag monterat listan först. Då är den nya rutlistan på plats. Och som jag sa så börjar jag med det bakre hörnet här så det kommer på rätt plats. Och sen så jobbar man framåt. Och sen är den väldigt lång på insidan här. Den går ända ner hit. Men det gick att få ihop. Det tog lite tid. Det är noga med att den hamnar på rätt plats ju. Och att den inte viker sig. Den är ju begagnad än också så att man... Det är inte som att jobba med en ny. Och här har vi då den sönderslagna rutan. Den här ramen som sitter längst nere. Den sitter med de här klipsen på insidan. Det är pinnar här. De här pinnarna. Så nu ska jag gå in och hämta en filt och lägga här. Som jag kan ha glaset på. Så ska jag visa er när jag sätter dit rutan. Ja, då har jag lagt rutan här på filten. Och den ska vara redo att sätta dit. Jag ska sätta er på stativet så ni får se det här någonstans här i den här vinkeln. Så att ni kan vara med och se. Så nu så är det dags att montera den. Ja, då är det dags. Nu ska vi se. Vi ska ner i framkanten här först. Jag har haft en tredje hand där, känner jag. Den behöver komma förbi där. Så. Så ska den in i rutlistan. Vi börjar med bakkanten här. Sen är det svårt att se vad som händer där framme. Men jag byter grepp här. Och så ska vi se om den följer med i listan som den ska. Det är det som är det knepiga. Och det är en gammal lista också, så den har ju en lätt annorlunda form än där. Den känner bra ju. Och så där följer den. Den hänger upp
och att det blir rätt där framme. Nu viskar jag så ni inte hör vad jag säger. Där kändes det som man föll riktigt på plats. Jag håller vi den där. Det känns bra så långt. Ner den och sen stöttar den i framkanten när den kommer ner här. Så där. Ska vi se. Man får fortfarande hålla så att den vill gärna tippa framåt. Automatiskt. Så får vi ta ut den här bögeln lite grann. Och komma i hålen och så ska vi faktiskt ha dit. Jag glömde ju faktiskt att sätta dit först. Man ska ju ha dit de här de röda plastbrickorna emellan här först. Men det klarar sig ändå. Så där, nu är de på plats. Nu ska vi ha ner den i position igen och så lyfter vi ut lite här. Och så lite där. Där är den i där. Så var det lite rost där, men det går förbi den punkten där. Nu sitter den där. Nu ska vi bara dit med brickan. Om man inte glömmer. Så ska vi... Nu vet jag inte om ni ser så långt nere. Det måste vi kolla först. Nu kan ni i alla fall inte rutan trilla ner. Nu får jag kolla så ni har fått hänga med ordentligt här. Ja, det var väl knappt ni såg vad som hände där nu. Det är inte lätt, jag skulle ju ha haft någon som kan hjälpa till att filma, men jag får visa er lite närmare sen i efterhand. Jag har i alla fall försökt förklara så gott som möjligt vad jag gjorde här. Och har ni några frågor, bara ställa dem. Om ni behöver lite support så fixar vi det. Nu ska den ju på plats här i spåret. Då får man tjuvkolla lite. Där. Det är ju klart bättre om man ser, men man kan ju också känna sig fram. Och där sitter den. Och jag tog de klipsen som följde med rutan när jag köpte den på skripten. Där sitter den. Den brickan har jag inte satt dit. Den ska ju med dit. Det är två röda brickor igen. En på varje sida som den ska glida mot. Så ska vi se om vi kan sätta dit den. Den är lite svårare att se. Jag chansar lite på att den sitter där. Där ja. Där var rätta spåret. Nu sitter den. Nu ska jag bara ta och visa er och så ska jag ta och snärja in de här skenorna så det löper lätt här. Men ni ska få se nu vad det är som har, hur jag har gjort det. Här är nu den nya rutan på plats. Och med de här plastbrickorna emellan och den är infäst med de där klipsen. Så det var härligt. Man tar ner den i framkanten här först. Det så här ni ju ser. Då ska jag ta och smörja in detta så det löper lätt. Och sen så är jag nöjd för den här dagen. Ja, då har jag smart in de här skenorna. Det är den skenan här uppe. Det är den skenan där. Och den här delen är ju ny. För den som glaset sitter monterad i. Och sen har jag smart in där också. Så nu skulle den här löpa rätt lätt. Jag ska kolla så att den går rätt i listen där uppe, det är jäkligt viktigt. Då är rutan på plats. Den ser ut till att ha samma färg och toning också som den andra. Så inga avvikelser där. Det här glaset är från 89 och resten på bilen är 88 och bakrutan är från 92. Annars är de original här. Så det är synd att den har sönderslagen, men nu sitter den ny. Och upptäckte är att den här listen vill gärna krypa här också. Men
vevar man inte ner rutan och upp med den hela tiden, eller om man inte gör det alls rättare sagt, så är det ingen risk att det händer någonting. Jag tror att det här kan vara lite problematiskt på de äldre tvåfötena, att det gärna vill börja vika sig här. Jag märkte att det var tendens här i denna också. Men man får hålla koll på den så klarar sig. Tack för att ni har tittat.